Det är fan. Ja.
Thank you.
Det är så bra, en och en halv.
Det är nästan bra. Yeah.
49-47. Det är så. Men och där kom det något som det inte har med. Det är ju bara. Vad är det? Vad är det?
Och då får jag
Yeah, yes, I am.